Och de kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Staten har gått galopp för nummer 2, Melby Fantom. Snabb ut mellan hästar nummer 4, Elis invändigt. Nummer 1, Eurythmic Sisu, som provar att ta emot utvändiga 4, Elis. Galopp har vi för nummer 7, Short in Cash. Sedan följer 3, Alcoy i andra spår som 2. Där bakom sedan nummer 8, Transcendence. Diskvalificerad nummer 2, Melby Fantom, Ulf Olsson. Det är nummer 3, Alcoy, som är på väg fram utvändigt. Det är ett Eurythmic Sisu som har avverkat 500 meter på 12,4. Vidare i spåren nummer 8, Transcendence. Samtidigt som ett Eurythmic Sisu har 2 varv kvar till mållinjen med 3, Alcoy på utsidan 8, Transcendence. Får en tuff inledning här vidare i tredje spår. Sedan är det nummer 4, Elis. 10, The Real Star i andra spår när nummer 8, Transcendence, tuggar vidare på väg fram utvändigt. Ledande nummer 1, Eurythmic Sisu. Landar då snett på utsidan 3, Alcoy finns som 2 i andra spår där invändigt. 9, Year Extension som 3, följt av 4, Elis på sin utsida. Sedan 6, Elway M i fjärde par invändigt när vi avverkar 1000 meter på 13,5. I andra spår 10, The Real Star här 1500 meter ifrån mål. Sedan följer 11, Cargo Door ner i andra spår. Följt av 12, Roof Party ansluter efter galoppen 7, Short in Cash. Men det är ett Eurythmic Sisu som leder, följd bakom sig av 5, Capitol Hill. 9, Year Extension i tredje par invändigt, jobbar vidare först i andra, gör nummer 8, Transcendence. Vi kommer upp här för att passera de första 1500 meterna här då tillsammans med ett Eurythmic Sisu som avverkar om på 1.14,3. 8, Transcendence finns på utsidan i andra spår som 2, favoritinloppet nummer 3, Alcoy. Följd av 4, Elis. 900 meter återstår utav detta uttagningslopp i Mikkelsens Bilsvensk Travderby 2018. Vi ser i ledningen Björn Gopet, Eurythmic Sisu, 8, Transcendence på utsidan. I andra spår som 2, nummer 3, Alcoy. Som nu stöter här via tredje spår nummer 3, Alcoy har med sig 10, The Real Star. Ut på långsidan så är det ett Eurythmic Sisu. Transcendence tuggar vidare. Alcoy kommer i tredje inför den sista svängen 2000 meter 14,9 i rygg på ledaren 5, Capitol Hill. 3 hästar i bredd här in i slutsvängen 8, Transcendence. Har väl på väg att knäcka ledande nummer 1, Eurythmic Sisu. Jobbar vidare där ute och gör nummer 3, Alcoy. Övriga har mycket långt fram. Det är 3 hästar i bredd här inför upploppet. 8, Transcendence, 3, Alcoy, invändigt 1, Eurythmic Sisu. När vi svänger in mot upploppet så är det nummer 8, Transcendence, som har gjort ett topplopp utvändigt. Ledarna har knäckt nummer 1, Eurythmic Sisu, men kan den stå emot nummer 3, Alcoy, som kommer upp på utsidan. 8, Transcendence, 3, Alcoy, de är sida vid sida fortsatt. 8, Transcendence kommer tillbaka på innespår. 3, Alcoy utvändigt, 8, Transcendence. Robert Berg har kvalat in Transcendence till Mikkelsens Bil Svensk Travderby. 2 av 2 blev det för Robban och bägge 2, Spickleback Face och nu Transcendence, är dessutom först i mål. Transcendence som gick en stenhård upploppsduell tillsammans med Peter Untersteiners Alcoy, och det blir de 2 också som tar sig till derbyt. Grattis igen! Tack för det! Vad var det här? Ja, han är ju ruskigt bra och har krånglat lite grann, men samtidigt har jag testat lite grann för att han tyckte det kändes bra att spranna med sprintermästaren då, men då gick vi lite all in där och tog barfota runt om i finalen och då klarade han inte det, och sen gjorde jag lite grann, skulle ha lite snabbare träning på han efter det, men det har han inte köpt riktigt, så vi återgick till backträningen och då köpte han klockrent som han hade i våras. Det verkar ju ha varit rätt taktik. Ja, men det känns skönt. Man ska inte stå och skryta när individen har varit bra liksom. Men det känns skönt att man verkligen gav efter och bytte sätt. Och nu var det ju hur komplett som helst idag. Ett svettigt lopp. Du fick ingenting gratis. Nej, visst. Och
Nej, Peter och jag höll på och körde från bilsläppet och han hoppade och han körde fram och det var helt otroligt. Och jag såg Björns häst börja bli 1100 kvar här, lite lägre och lite lugnare liksom. Så jag tänkte nu kanske jag får köra lite lugnt 900 kvar genom den svängen. Men då kom ju Peter faran igen så då var det ju följd körning igen. Så att, det var helt otroligt att vinna. Hur kändes det där på upploppet? Alltså jag satt och vaktade lite grann genom svängen och Peter hade lite grepp där. Men jag tänkte bara vänta utan genom svängen och kom in på rakan så provade jag lite grann. Och då började jag gnagde med kapp och 70-80 kvar, då kände jag som jag vinner nog där. Härligt med två derbyhästar va? Och vilka lopp de har gjort? Ja, det är fornstora slag. De gamla glasögonen och två kvar inkollade derbyt. Så att det är lite gammalt. Härligt. Ja. Grattis. Tack. Robert Berg, Transcendence, Robbans andra derbyhäst alltså, vinner femte uttagningen till Mikkelsens bil, Svensk Draderby.